Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agriam. Vi ska gå igenom jämförelse. Som du vill hänga med så finns det i sidan 98. Det viktigaste är att du, när du jämför jämför när du jämför någonting så hela tiden är det skillnaden. Dividera med den som vi jämför med. Hela tiden så. Så då tar du skillnaden mellan de två värden. och, då, och sen dividerar du den som är det jämför med. Till exempel Jag är, Nick är, eh, 160 centimeter. Okej. Okay? Och någon annan som heter kanske Adam. Jag vet inte vad det är. Men Adam kanske är 197, 98 ser vi. Centimeter. Okay. så Frågan här är hur många procent Adam är längre än Nick. Så, hur många procent Adam är längre än Nick? Nick. Och Den andra frågan är hur många procent Nick kortare än Adam. Och Det är inte, så, det är inte lika den här det svaret på den här frågan. Är inte lika. Därför att vi måste ta skillnaden Dividerar den som vi jämför med. I det första vi jämför med Nick. Den andra vi jämför med Adam. Okay. Ska vi titta här. Skillnaden mellan dessa är 38. Så 198. Så tror jag med 160. Det är det 38 skillnaden där. Så 38 dividerar med mindre 160. Jag är så kort

så har vi istället 38 dividerat med 198. Så jag har 38 dividerat med 198. Så jag är 19% kortare än Adam. den när vi jämför, kom ihåg den här du ska använda. Vi ska lös, äh, läsa uppgiften och du ska titta vad är eh, vem som du jämför med eller vad du jämför med. Vad är den som du de ska dividera med. Så, så tänk på det. Skillnaden dividerar de med den som du de jämför med. Okej. Okay? Det är det, det är protokoll, äh, konsensus de har gått igenom. Okay, ska vi titta då, eh, till exempel eh, tuo yakur likadan precis yakka et kostar eh, likadana men du den i uh, sal på salando till exempel kanske på nätet billigare vi säger den är den kostade eh, 3650 kronor det var bro. Och sen gick det till affär, jacka då. Det här är ju affär, äh, nätet. Online och sen äh, går det till äh, affär. Så det, Plötsligt den kostade 4500 i affären då. Så oh, ofta säger vi, jag köper det istället på, i, på nätet. Därför att det vi vet redan. Men om man vill intressera sig hur mycket, hur mycket det kostar, hur mycket nätet billigare en affär. Så Vi har nätet jämfört med nätet jämfört med affären. Så har vi skillnaden mellan dessa. 350 plus 500, 850 skillnaden då. Men vi jämför med affären så det blir 4500. Så har vi 850, inte 8500. 850 dividerar med 4500. Så nätet är 19% billigare än affären. Och sen om vi skulle jämföra affären med nätet istället 3650 så har vi 8, 850, dividerat med 3650. Så har vi 23 dyrare i, i en affär. Så ibland är det många som handlar istället på nätet. Det är ganska mycket den där skillnaden egentligen. Men jag till exempel ser jag bara det 5% skillnad och jag vill prova den eh, i affären så jag skulle kunna köpa den i affären istället än att uh, handla eh, på nätet. Då. Det beror på hur mycket man, man uh, tålar för att har uh, skillnaden. Okej. Okay. Så när du är klart så går du till sidan eh, 99, 2057 till 2063 men det finns också utmaningar 2B eh, som jag skulle önska att du ska göra. Och sen se, vi ses på, till nästa genomgång. Ha det så bra. Hejdå.